Hej allihopa och välkomna till den sista videon idag. Yes. Det är ingen kvällsvideo, det är ingen godnattvideo, det är ingen challengevideo. Det är en så här om igen. Vad vill ni se på min kanal? Jag har slut på idéer typ. Jag har inte så mycket idéer. Fram tills jag ska göra badavideos och sånt hos Spanien. Får ni kommentera vad ni vill se på kanalen, för jag har typ slut på idéer. För jag kommer få göra sånt som jag kommer på, men det är väldigt svårt att komma på nu vad jag ska spela in och så. Så det får ni kommentera, för det blir lite lättare att komma på. Jag har en challenge-video, så här ord-challenge som ska snart komma upp. Vi har inte gjort den än. Den kommer om några dagar eller en vecka, vi får se. Jag vet inte när den kommer. Vi får se det. Om ni undrar varför det går, tror jag att det var någon där. Ja, det är lite smutsande. Så, ja. Yes. Men jag hoppas ni har det bra. Och kommentera vad ni vill se på min kanal igen. För jag har slut på idéer. Det är helt sjukt. Jag har gjort så mycket videos den senaste tiden. Ja, men det är kul. Ja, jag hoppas ni tycker det också. Ja, vi ses ju imorgon. Då ses vi från onsdagsstället. Och sen dagen efter blir det ledigt. Så det är sista dagen imorgon. Innan helgen, redan. Och sen bara en vecka kvar. Så är det en sommarlov. Så det ska bli jätteskönt. Ja. Jag hoppas den här uppe, som jag sagt tidigare i andra videos, att det har varit lite strul med YouTube den senaste tiden. Att det inte funkar som det ska. Det har varit så för många. Att det är så överbelastning på YouTube. Att det är något fel. Ja. Yes. Men ja, vi ses imorgon i nästa video. Vi får se vad det blir. Ja, men ha det bra, så ses vi då. Och kommentera vad ni ser för typ av videos. Vill ni se någon try not video? Någon transfer laugh? Eller någon springer challenge? Eller någon typ när jag berättar något som har hänt? Eller typ en promenad? Kommentera det, så ska jag fixa det er. Så hörs vi i nästa video. Gilla, kommentera och prenumerera. Och sen på ringklockan dela, så missar ni aldrig nästa video. Men ha det bra, så ses vi då. Godnatt och så gott, och hej då!